Hej! Gud vad länge sedan det känns som att jag gjorde en video. Så att nu är det verkligen dags. Den här videon är en liten klädvideo. Ni har ju sett några stycken sådana på min kanal nu och jag älskar att göra dem. Alltså en haul, eller haul, eller vad man säger. Och alltså nu när det är coronatider och karantäntider. Alltså jag ligger och tittar så mycket kläder, alltså på internet. Och jag har börjat liksom så här känna bara gud vad jag vill göra kläder. Och nu då tänker ni så här bara va? För att ni kanske aldrig ser mig i några märkvärdiga kläder. Men jag har typ legat nu och fått något så här jättesuperintresse och bara gud vad kul det är. Och gud vad mycket man kan göra. Så därför bara älskar jag att ha de här hålsen med nu. Och den här videon är i samarbete med Chiquelle. Och det är de jag jobbar med nu för att jag har verkligen börjat älska Chiquelle. Och har väl halva min garderob därifrån. Bland annat den här otroligt mysiga vårjackan. Kan bli er. Självklart har ni också en rabattkod. Och den är... hjärnsläpp. Den står här nere i alla fall. Karle. Är det Karle 20 eller Karle? Den står här nere. Ber om ursäkt, men jag har fan hjärnsläpp. Så att jag ska ha en liten hål med nu och inte i bilen. Men jag tänker att jag startar bara vloggen här nu för att det kändes bra. Så den här jackan ska visa er. Och det här är, alltså det är så snygga saker. Jag har faktiskt valt att i den här hålen visa er både för vår men även sommar. För att sommaren närmar sig med stormsteg. Och vi lär ju kanske göra någonting roligare. Än att bara sitta inne, då kan man ju vara jävligt snygg hela sommaren istället. Och då är det dags att börja planera outfits redan nu. Och här ser ni jackan bättre. Jag har faktiskt gått upp storleken här och tagit storlek 40. För att jag tycker att det är så mysigt när de är lite större. Och så här ser den ut. Den är liksom hyfsat lång. Finns även i ljusblått. Alltså förstå att ha en sån här i ljusblått också. Men jag kände att oj oj oj, jag går på rosa. För att jag äger liksom ingenting rosa tror jag. Eller kanske något plagg. Men ja, jag ska börja använda mer färg har jag bestämt. Går i alla fall att knäppa och är bara väldigt, väldigt mysig. Perfekt att ha i vår. Men funkar ju typ även på höst och vinter skulle jag säga. Så det är väl en liten allt i allo jacka. Och när jag tar av mig min lilla jacka så har jag en svart topp som är väldigt söt. Det här är typ en kofta fast ändå inte kofta utan det är, nej det är verkligen ingen kofta. Det är en vanlig svart hedlig tröja. Men det jag tyckte var så gulligt som gjorde att den här klickar jag hem är de här små knapparna här. Så sött, eller hur? Så gulligt. Och går liksom att ha tycker jag, alltså vardags så här till ett par blå jeans. Men också typ till en snygg kjol, till ett par typ skinnbyxor. Alltså det går att göra väldigt mycket med den här. Och sen kan man ju typ tjoffa på sig ett par coola örhängen och liksom göra väldigt mycket med den. Men jag tycker att den är så snygg. Och svart, vanlig, långärmad, fin med då dessa knappar. Och till det hela det här nu då så har jag även ett par blå jeans. Och de här blå jeansen har jag storlek 36 i och de sitter som en smäck. De är perfekta. Någonting jag också verkligen älskar är en vanlig vit tisha till snygga jeans. Alltså, och sen bara matcha det som jag gör nu till ett par sjukt snygga örhängen. Det här liksom går alltid hem. Jag älskar det här, även med bara en svart t-shirt. Framförallt typ bara liksom en dag på stan på med en jacka eller på sommaren så är ju det här drömmen. Men så älskar jag också att lägga till en sån här lite enklare outfit med ett par klackar. Alltså att liksom ta en snygg väska, en vit t-shirt, ett par snygga jeans som bara sitter bra. Alltså det finns ingen snyggare outfit. Sen har vi den här toppen. Alltså hur söt är inte den här toppen? Den är typ lite pälsig. Alltså det här är det absolut bästa jag vet. Vad är det här för mysigt material? Nej men den är så mysig. Och är ju bedårande fin och ljusrosa. Alltså så fin. Ser ni? Och den är så mjuk. Alltså helt otroligt mjuk. Nu kommer vi lite till sommarplaggen. Och alltså först och främst den här skitsnygga vita tajta tröjan. Då har jag en svart bh under så att man ser väl igenom det lite då. Men man får väl köra på en vit helt enkelt när man beställer den här. Fast nej, det syns ju, ja, skitsamma. Och till det ett par riktigt snygga beige shorts. Alltså det här är också sån här outfit som man kan göra som, fy fan för dig. Förstör allt. Det här är ju också en sån outfit som passar perfekt med klackar och sneakers. Och det älskar jag. Men de här shortsen var faktiskt riktigt, riktigt sköna. Bra i modellen. Jag har storlek 36. Och den här överdelen har jag S i. Och den här överdelen har ju små band här. Eller små, jävligt långa. Som man knyter åt, vilket är snyggt. En väldigt snygg detalj. Och shortsen är korta, men man kan också dra ner dem så här om man vill.
Och jag känner bara att, okej, på med en svart klack, på med de här beige shortsen och på med en svart skinnjacka och den här under, då är man i land för att ta sig an en kväll och bara äga sitt liv. Alltså wow. Förstår ni vad snyggt? Beige shorts, svart skinnjacka, på med svarta klackarna och så bara... Gud, jag blir så peppad när jag står så här och bara förstår hur snygg man kan bli till våren. Och det kan ni också bli, för ni har ju en rabattkod. Så glöm för bövelen inte den. Ni som följer mig på Instagram har ju sett mig hetsa. Men alltså kolla den här fina outfiten. Nu har jag faktiskt satt på mig den här rosa igen, för jag vill verkligen visa upp hur fantastiskt fint det här blir. Alltså den här kjolen är alltså så, så perfekt. Och jag har som sagt storlek 36. Alltså ser ni, alltså den är så fin, den här kjolen och den här toppen. Alltså hela det här ihop känns så romantiskt på något sätt. Håller ni inte med mig? Det här är verkligen någonting jag tycker att ni ska klicka hem. Chiquelle har så många fina kjolar, vill jag bara säga. Jag har sett att det finns en jättefin gul kjol. Alltså ni vet, lite så här citrongul, som är i samma material som den här. Och det kan man, alltså jag ska klicka hem varenda liten kjol, tror jag. För det är så användbart. Och det jag älskar med såna här kjolar är att det är lika snyggt till en stickad tröja som det är till en sån här härlig topp. Sist men absolut inte minst, en vit topp som ser ut så här. Jag vet inte vart jag ska kolla, för jag sitter bara och kollar viewfinder, men alltså mamma, där är ni. I alla fall, så snygg skruvning. Alltså hallå, säger jag bara. Och liksom, ja, jag ska inte ens säga örhängen igen, för att jag vet inte hur många gånger jag sagt örhängen. Men alltså apropå kjolar. Dinki dinki ding. En till! Och alltså förlåt, men alltså den här kjolen, förstå vad snyggt. Alltså jag vill bara sätta på mig ett par klackar nu. Jag vill bara ha en sommarkväll. Jag vill ha den här, jag vill ha en liten jeansjacka över, eller typ en... vad skulle man kunna ta, vad som helst. Och sen den här kjolen och ett par klackar och bara liksom dricka bubbel och ha det så jävla kul. Alltså det är den känslan jag får när jag har på mig det här. Otroligt material. Alltså jag är helt kär i de här kjolarna. Och jag är så glad att de finns i så många färger. Och den här är ju som ni ser lite kortare än den innan. Den rosa var ju längre. Men det är klart att man ska ha både och. För att sånt här är så himla användbart. Eller hur? Alltså det är toppenplagg verkligen. Gud, jag är jätteglad över de här kläderna. Och jag hoppas att ni också är det. Det var alltså alla plaggen. Jag hoppas verkligen att ni hittar någonting som ni vill klicka hem. Och att ni blir nöjda. Koden är som alltid och som sagt och som vanligt Karle20. Och ger er 20% rabatt på ert köp, er beställning. Och jag länkar som alltid allting i beskrivningen, där jag även säger vilken storlek jag har. Så att kolla länkarna där. Och sen helt enkelt tack för att ni tittat. Tumma upp om ni tycker om såna här videos. Och ha det så bra. Ha en fortsatt mysig söndag. Det är söndag idag, men när ni nu tittar på den här. Nu står jag på och babblar. Men tack så jättemycket för att ni har tittat. Jag ska väl dansa runt i mina kläder nu. Och så ses och hörs vi i nästa video. Puss.